Alltså, är det ingen som kommenterar Grants? Jag får komma och lösa det här, grabbar. Jo, vi kollar på Ken Masters of the Streets mot Big Chungus. Fan vad grym han är alltså. Den här, han får ju den här gubben att se mer bruten ut än vad den redan är liksom. Det är the future of Smash vi kollar på just nu. Tänk om man var så här bra på något när jag var 13. Alltså, det fanns ju inget jag var så här bra på. Oh, den sjuken. Oh. Det där är ett starkt move. Jag har inte sett att döda så ofta dock, men ibland så dödar det. Oh, Diamond. Oh, bara back here. Han är så lugn och metodisk i den här matchupen. Han bara pipwolf alltså. Vänta, slå sönder crafting table. Ajajaj. Oh, big conversion för Chungus. Oh. Aj, oh, han fick leta lite tricks här, men jag tror att han vill döda Ken redan. Oh, bra pipwolf vet han rullar. Short up cart, väldigt bra option. Oh, rullar in där. Nej, han hinner inte. Han lever dock. Nej, oh, bra Anvil. Täcker precis two framen. Han spacer om det så otroligt bra också. Oh, cart. Cart conversion. Oh, F-smash neutral. Bara slå till han med svärdet. Visa vem det som bestämmer lite. Tror inte att det är något Ken Masters. Det här är Enderman moment. Falk combos, up tilt. Oh, den här kommer landa ner. Oh, det här, alltså det är så mycket som händer här. Han har så många setups där. Och man vet ju att Chungus har koll också. Så sitter man där och bara försöker deala med det. Oh, bra conversion av Pipwolf nu. Oh, roar back air. Kanske var en slingshot, ingen vet. Var en slingshot chat? Oh! Preemptive event air, bra. Bara whippar ut den stora yxan på, eller pickaxen, bara bah! Bort man! Hoppa inte in på mig, det här är mitt space. Det här är The Chungus Zone. Det är the face of Future of Smash vi kollar på just nu. Pannar över till italienare i Demise. Small Battlefield, obanger låt också, hallå? Yeah. Oh, bra commissions. Oh, walking the dog, walking the Ken Masters. Ah, bort med han, ba! Oh, det är så bra när de sätter blocket där, resetter sitt hopp. Oh, det är precis att de kommer emellan där. Dude, I refuse. It's called afternoon beard. He shaves in the morning, and then when he goes home, it's grown again, dude. It's him and time balloon. Oh, Shuriken, not enough. Bah, ut i mitt hus, säger han, och så bara, där stacker han ut honom. Han bygger sin koja här. Inte in och bråka med honom. Hur ska jag kan lösa det här? Oh, bra fokus in. Oh, det räcker. Aj, det kan... Oh, Starkeon också. Han får full tid att döda table här. Det är guldvapen för Big Chungus. Oh, Hadouken. Oh, charge up smash. Räcker det? Nej, det gör inte det. Men den move är dummy strong. Det var nära. Och kommer spiken här. Nej, han mashar inte. Det är character... Eller vad heter det? Matchup knowledge kommer in clutch. Oh, fake outs. Oh, bra dash deck. Pyre empowered card. Oh, conversions. Shuriken. Det är Battle of the Punish Games här typ, känns som alltså. Och då menar inte jag det på ett dåligt sätt. Utan jag bara menar att jäklar vad de gör ont när de väl slår. Oh, och overshoot. Overshoot up tilt. Tar stocket. Bra Pipwolf. Diamond nu on deck för Chungus. Oh, får inte interrupten dock. Bara springer fram och lägger upp tilten. Bra. Chungus letar center stage nu. Oh, han bygger huset. Nu är det hustime.
Bra tålamod av Pipwolf. Empowered Kart är online igen. Mycket iron på Chungus också. Oh, jag vet inte om han SDI är där eller hur. Oh, Spaghetti. Han bara ploppar ur movesen där. Det är lite Ken moment. Oh, Shuru kommer plattformen. Inte tillräckligt. Chungus får en chans till. Kart kommer. Ja, oh, bra spacing av Pipwolf. Oh. Nu är det ju Chungus counterpick DSR-ad också. Så han får inte spela Town & City, tror jag det var, om jag inte minns helt fel. Min production manager nickar. Jag vet inte om man vet vad banan är riktigt, men han nickar så glad ut. Se vad pixeln är. Det är Ken mot Enderman igen. Man vet ju aldrig om det kommer ut en busig liten Kazuya Mishima. Det är så iskallt av Chungus att spela utan ljud också. Han bara glider in. Oh, får man, jag vet inte riktigt, chat. Får man mer diamond på Carlos? Är det en grej eller? Bra conversions. Stannar på plattformen. Ja, ingen mer diamond på. Och man får inte mer iron heller. Det är bara standard liksom. Det är bara PS2 liksom. Man får mer Bueno på Carlos. Du, det är sant alltså. Är det någonstans? Du får bara iron och sten på Carlos. Ja men sten är ju ganska bra. Sten är ju det bästa att typ bygga det bobblocket liksom. Det är inte bad. Vad är det här? Delar vi ut gratis Bueno nu helt plötsligt också? Alltså det är inte ens jag som skriver det här. Vad händer? Oh. Offstage scenario. Får se. Alltså det läskiga med Chungus är typ, man är stressad mot ledge för han har sjuka ledge setups. Och så hetsar man och så bara är han med på typ alla så här buffrade options också. Är det något den här killen inte kan? Oh, räcker det? Aj, det var convincingly up smash. Döden. En sekund, chat. Jag kommer snart tillbaka. Sorry, jag var tvungen att kolla till våran Phoenix bracket som vi har här. Vinnaren av Phoenix bracket får by the way 100 kronor via challenger mode. Så det är ju basically en pizza liksom. Alltså nu vet jag inte, med dagens inflation är det nog inte en pizza. Jag kan inte säga det längre. Men det är en Jönköpings pizza eventuellt. Här har vi inte så dyra priser än. Shoutouts till Småland. Eller så kan man typ få 4 pizzor i Nyköping. Conversions. Och se om vad har han iron vapen on deck. Vi ska se. Och hoppar över det punish på den här, va? Nej, han är inne i skölda. Det är inte mycket sköld kvar. Det är en liten skittel. Det är den blåa skitten. Blåbärsmak. Oh, bra chase. Han är rädd. Air dodgen kommer. Ah, fallouts. Oh, conversion in igen. Han tar det. Oh, ja. Bra utav people. Tack för... Nej, jag skojar bara. Chat, stanna kvar. Vi har Grands Phoenix Bracket coming right up.